Ja du, Kent. Uh, har du känt någon sexuell attraktion till någon av de tidigare gästerna här? Nu Vi har kört två avsnitt. Frank. Med. Frank, det är så, ja. ja. Han eh, rycker lite i panrichen där. Mm, I mellangården lite grann så. Ja. ja. Och du, ännu mer nu. ska jag göra någonting som du brukar göra. Ja. ja lyssna på det här. Där, Oj. Det? Sådär. Ja, ja. Mm. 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 Oj. Oj. Mm, ja. Nu tror jag väl lyssna att jag dricker öl, men det är monster. Och det är inget sponsrat inlägg. Du är ett monster. Jag är ett monster, mm. tyvärr. Men eh, jag tänker att... Eh, eh, ja, Jag tror nog att många kanske vill se lite hur vi eh, ser ut och så. Aha. Jag tänker att... Alltså, om man, det har de fått se någon av de senaste två avsnitten? Nej, men alltså, bilder lite på. hur vi ser ut när, man, när vi sitter här och, och tjötar. Och jag tänker att om man då lyssnar på sin enhet, om det är hörlurar eller telefon eller så. Om man drar en nylonstrumpa på bara. Mm -hmm. Så kommer man få se oss. Jag fattar ingenting. Nej, det är klart att du inte gör det. För det var inte avancerad nog för dig. Du det tänker var ju sån som det där en, gamla första ja, aprilskämtet precis. med tv-apparaten och det färgfilm då. Det var mer att det var kul. <shr> ja du kan inte Det är ju synd att vi ska spela in någon timme nu, men jag känner ju bara för att säga. Ja. Jag <skratt> <skratt> du kan hålla din käft. Ja, tack så <laughs> <Såna> mycket. skitidéer. Erik. <laughs> <Tack. skratt> Oj, nu börjar vi Erik, Erik, Erik. Erik, Erik, Erik. E, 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 Erik, Erik, e e, e, e Erik. Och då så oh, med nylonstrumpan för nu är vi on air igen. Avsnitt 45. Ja. Mm -hmm. Känns det bra? Känns skitbra. Känns det okej okay att sitta här ensam med mig i studion? Nej. Nej. Det är mycket roligare med gäster. Det är så mycket, mycket roligare med gäster. Det är fruktansvärt tråkigt att sitta här med dig. Men vad gör man <sut> inte för <sut> lyssnarna va? Man gör ju allt va? Precis. <sut> Ja, hur, hur har tiden varit sedan Frank? Eh, det har ju varit eh, bara några dagar. Mm. Så det har jag inte hunnit göra så mycket. Mm. Eh, det är dock min sista semesterdag. Mm. En jävla ångest för det måste jag säga. Mm. Eh, jag, oj, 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 jag vill inte tillbaka. Nej Alltså jag, jag har fått smaka på det här goda livet nu i, i tre veckor och jag känner bara Oh, nej, du vet lite sådär när man har fått eh, Urinvägsinfektion? <laughs> ja, så vill man inte tillbaka. <laughs> nej, okej. Okay. Ja. Alltså när man har fått smak på det så, så eh, nej, jag vill inte. Samtidigt, it pays the bills liksom. Ja, du, du. har ju inga alternativa inkomster så. Det du, du har investerat mycket i din studio och i, i denna artisten. Vad är det som händer? Du skojar? Ska de sätta igång och trimma nu? Jag vet inte om ni kommer att höra det ja, men de det säkert. trimmar rätt ordentligt. Här på jag tror sina. vi var färdiga med det för när vi kom så höll de ju på. Jag tror det var datorn som höll på att Aha, explodera. Ja, ja. Jag tänkte bara shit. Nej men jag tänker att eh, det är ju inte, din payoff på studion kommer ju inte än på länge. Nej. Nej, det är en stund kvar. Så du och... måste ju vara kvar i löneslaveriet. Ja, sen är det, sen är det en så pass stor, alltså det vi gör här det är en så pass stor marknad. Alla gör det och det finns så fruktansvärt många artister där ute och producenter som är så jävla duktiga. Så att det är en sån stor djungel så att vi ska bli upplockade, alltså få de summorna så att vi kan hoppa av våra yrken. Det är, det är inte så långt ifrån, men det är ändå långt ifrån om du så menar. Mm. Men det handlar ju mer om att du skulle kunna gå ner på 75 procent tänker jag. Ja, precis. Det är väl ett sånt steg som hade varit. Men då måste du ju generera in mer än. Nu går det väl plus minus noll nästan. Nej, det Nä. går mycket minus. Mycket mer, mycket ja, mer. Minus. Minus. Alltså, ju jag just. är i det stadiet nu, eller vi är i det stadiet som i alla nystartade företag, att man måste investera. Mm. Jättemycket. Innan mm. man kan se en, en inkomst. Liksom. Mm. Men jag vill inte tillbaka till till mitt jobb alltså mitt jobb är, är nice, det är, det är goda kollegor, det är, det är ett gött jobb. Men jag, alltså jag, vill, jag vill inte vara någons slav. Nej. Jag vill vara min egen slav, jag vill kunna liksom bestämma mina egna dagar, mina egna rutiner. Mm. Jag vill inte att någon ska säga till mig att ah, du ska vara här si och så många dagar i veckan på de här tiderna. Nej, precis. Jag vill sköta det själv. Ja. Och det hade, ju, hade du haft ett annat jobb och du har haft en väldigt progressiv arbetsgivare så hade de säkert kunnat ge dig det. Men de arbetsgivarna känner inte jag finns riktigt eller jag har inte knappt hört talas om. Jag vet inte. Jag har aldrig hört talas om en arbetsgivare. Oh, där vill jag jobba liksom. Jag har ju hört talas om arbetsgivare där man alltså typ jobbar mycket hemifrån. Men fan vad det? Är. Det var en kompis till mig som fick ett jobb. Jo, just det. Hon, hon håller på med, med de översätter Mm. grejer för företag. Mm. Typ vi säger nu att eh, Samsung gör en mikrovågsugn och mm. deras eh, manual ska översättas på svenska. Mm. Så är det de som gör det. Mm. Och de jobbar bara hemifrån. De har ett litet kontor där de springer in på möten ibland om de ska träffa kunder och så. Mm. Men allt annat gör de bara hemma. Mm. Och de får lägga upp sina arbetstider själv så länge de får saker och ting gjort. Ja. Jag tror ju att det är jag, är, jag är lite förvånad att den modellen inte har blivit större. För du gör ju, du blir ju mer produktiv. Ja det är möjligt, sen tror jag, ja jag tror du måste ha ganska tydligt eh, ramverk, du måste ha delmål, du måste ha eh, vissa delar som din anställde då ska uppfylla. Sen om de gör det på åtta timmar eller fyra timmar det ju, spelar ju ingen roll egentligen. Mm. Så hon, länge de gör jobbet. Hon säger ju så att hon, hon vaknar ju och, och tar sitt kaffe och kör barnen till dagis och skolor och får fan det. Är. Mm. Äh, och åker hem igen, städar ordning, plockar undan, undan lite efter barnen. Äh, sen är hon hemma helt själv. Mm. Sen är hon ner en stund eller vad fan. Men sen gör hon jobbet. Tills ungarna och mannen kommer hem. Mm. Och då har hon bara tid för familjen. Mm. Ja, absolut. Nej, men anledningen till att jag är lite förvånad med att. I och det är så många tjänstemannayrken som du skulle kunna göra hemifrån. Det är ju besparingarna som kan göras på lokaler och, mm. och allt sånt. Du kanske får ge, jag vet inte hur det funkar med svensk arbetsmiljölag på det sättet. Att jag antar att du fortfarande har rätt till liksom ditt höj och sänkbara skrivbord och din skrivbordsstol och sånt. Eller jag vet inte hur, hur det praktiskt går att lösa. Mm. För som anställd så har du väl fortfarande vissa eh, krav under arbetsmiljölagen. Men jag tror ju mycket går ut på att den illusionen av att man jobbar så mycket när man är vid sin arbetsplats. Då tänker jag speciellt på när du jobbar med, framför en datorskärm. Liksom. Mm. Men tittar du runt på ett kontorslandskap, jag har säkert sagt det flera gånger innan, så är det ju mest Facebook och skit. Ja, alltså och... Folk, folk gör ju inte det de ska egentligen. Nej, du gör ju inte de åtta timmarna och det är ju helt jävla... Fan du orkar jobba åtta timmar om dagen, speciellt om du försöker göra något kreativt. Det är inte ens chefen gör, gör ju det. Nej, alltså ja, chefer kan väl till synes jobba åtta timmar. Med möten och massa sånt skit. Men det, jo, men hur ofta har du jag tänker om du ska producera någonting, om du, faktiskt, om du ska skriva en text eller om du ska göra en bild, om du ska göra en reklamannons, om du ska göra någonting som kräver din kreativitet så är det ju inte bara under de timmarna du sitter framför datorn som utan det är ju någonting du tar med dig hem och sover på och liksom, det är mycket Mm. Mer tid än åtta timmar egentligen kanske som går. Det. Men hur många gånger har du suttit på möte och varit alltså, aktiv under hela mötet? Det är klart att man skenar iväg lite och hamnar i happy place. Liksom. Fast ja, mm. jag inte sådär jättemycket för mindre. Jag, jag vet ju att du är sån. Du, jag är happy place. Du, ja, du det börjar ju redan innan mötet startar så försvinner du in där och är knappt kontaktbar. <laughs> ja, ja. Ni, alltså, de som har sett mig på möten, de, de ser mig bara så här. I le lite creepy-aktigt. Mm. Eh. Döda ögon som stirrar framåt och så, ja, så, så creepy Jag vet att det var en kollega som eh, sa till mig, det, var, det blev ett ganska hetsigt möte där det var liksom, eh, arbetsledaren och, och några anställda som så här, gick i clinch. Mm. Och jag hörde inte det för jag satt där bara liksom, i mitt lilla hörn, kollade snett upp mot taket och bara log. Alltså, jag var någonstans annanstans. Mm. Och Hon kom fram till mig och sa det till mig bara sen, alltså du hörde inte vad som hände va? Jag bara, nej vadå? Hon bara, du såg ascreepy ut. När de stod och bråkade så stod du bara där och dog. Mm. <laughs> ja, men det kanske har sina fördelar. Det är väl så du förtränger allting. Att när det händer så är du bara i ditt happy place. Ja, det är ett jävligt bra. Det har tagit flera år att utforma det istället kan jag då. Det är som ett litet såhär, Minecraft. Jaha. Så här, man eh, i mean, du har väl spelat Minecraft ah, ah. Alltså man börjar så här från ingenting och så bygger man upp liksom så här sitt. Ja ah, det är så. Ja, det, det har tagit många år att bygga upp mitt ah, happy place. Ah. Så nu har jag ju liksom, jag, har ju, jag började med en liten by, nu har jag ju län kan man säga. Mm -hmm. Så jag kan ju besöka ett annat län om jag vill i mitt happy place där det är lite bättre. Och Vad häftigt. Det finns en egen kongress och lite sådär. Mm. Ja, is... lite synd att jag inte kan ha gäster. Nej. Jag kan ju inte bjuda in någon. Nej. Det är klart. Leo, du kan ju det. ja Det är ju bara din egna fantasi som sätter gränserna för vem du bjuder in i ditt happy place. Men jag vill ju bjuda in dig. Jag jo. vill ju jag vill att du... Ser... Men i dina fantasier kan du ju göra de här sexuella övergreppen som du <laughs> Vill. törstar efter. Ja. De här konstiga Whatsapp-meddelanden klockan halv fyra på morgonen. Ja. Men... Eh, Nej, nej, just det. det. Det får vi väl vänta på att tekniken kommer dit. Att jag, jag inception teknik Jag tänker mer på den här råttan som nu löper. eller musen med USB-kabeln. Ja. Tänk om ja. vi hade haft sån här ja. i tinningen, två USB-kablar. Ja. Och så bara kopplar man in det. Ja. Så. Det, det hade varit nice. Ja, det kommer du, att ske. Hade, du hade fått så störda bilder av mig i så fall. Jag hade inte tagit med det inte i Happy Place. Nej, just det. Jag hade ju fått det att bli helt uh, psykotisk med alla sjuka bilder jag har det i mitt huvud. Ja. ja för jag har ju guidat många, eller flera, många sånt, men flera stycken till sitt happy place genom mm. hypnos. Mm. Jag har även satt väl en vecka på någon självhypnosseminarium och, och jobbade på mitt happy place. Och det funkade ju jättebra där och då. då det var väl en, strax efter att jag hade bott på Svalbard, så det var något vinterlandskap, så det var ju inte optimalt, för det är ju inte det som är det jag älskar mest i världen, mm. vinter liksom. Eh, men jag vet att jag hade vissa artefakter där och sånt där som, som stärkte mig i det här. Problemet var att när jag kom hem sen och man, det har jag sagt innan, liksom att man, man blir nästan rusad av sådana där hypnosseminarier du blir hög. Mm. Kanske några dagar efter, kanske flera veckor efter. Men när jag dog ut och jag kom tillbaka till min trista tillvaro mm. i Norge så märkte jag att när jag mediterade och gick in i det happy placet så började det brinna. Det var, liksom, det var bränder längs hela horisonten oh. som kröp närmare. Så jag insåg att det kanske inte är det bästa happy place. Men sen har jag gått tillbaka dit igen och då är inte eldarna kvar. Och det men det är bara ruiner kvar. Ja, men det har liksom inte nått ända fram och jag vet att det aldrig kommer till mitt happy place. Men där och då så blev det väl en undermedveten symbol att nu kommer skiten liksom. Det höll väl på att bli vinter. Då mm. brukar jag inte må så jättebra. Va? Då brinner det. Ja, exakt. Då brinner det i knutarna. Mm. Vad hade Freud sagt om det här tror du? Eh, eller Ljung? Ja, eller någon, någon ja Jung hade nog sett symbolismen ganska enkelt där med ett antågande <gör> bekymmer eller no någonting som en oro mm. som finns i den här. Men han kanske skulle tolka det annorlunda också. Han kanske skulle se elden som det passionerande, det brinnande som kanske kom. Jag kanske inte alls skulle mota bort det. Mm. Att, med att du går in i elden istället? Ja, precis. Det är ju lite mer jung. Jag har ju fortfarande inte läst den där om eh, boken jag köpte om heter det? Dark Psychology. Eller, ja. Jag kommer inte ihåg vad, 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 vad det kallas. Men det är ju en... Eh, en samling av olika skrifter, bland annat Jung. Mm. Hur man ska anamma det som är tabubelagt, det som är det vidriga i en, hur man ska ta upp det till ytan för att inte låta det bubbla under ytan. Utan låt oss förklara Frank. På vilket sätt? Ta upp det tabubelagda och inte låta det ligga och bubbla. Ja, men det kanske är en anledning till att Frank är så tillfreds med sig själv. Mm. Att han inte har låtit det ligga och pyra under ytan. Nej, för det är ju en gubbe som är ganska ärlig. Ja, Ja, absolut. Så han har ingenting att dölja. Nej. Och han skäms inte för att säga vissa grejer heller. Nej, Nej de grejerna han eh, inte berättar när vi spelar in det handlar ju snarare om att skydda andra människor. Mm. Så det har ju ingenting med att han inte vill berätta det. Ganska kul att ditt happy place brinner, mitt är fortfarande kvar. Ja, precis. Men eh... Jag tänker att det kan vi väl ändra på. Ja, vi kan väl köra en hypnossession här i podden och så går vi ner i eh, ditt förträngningsrum och hämtar upp allting och så öser vi in allt det i ditt happy place. Alltså mitt förträngningsrum som du kallar det för är ju mitt happy place lilla fängelse. Ja, precis. Och det är där jag tänker ta fram den stora bultsaxen, klippa låset och släppa loss allting. Alla monster. Ja. Ja. Mm. Eh, du vill göra en statskupp alltså, man ja, har i mitt happy place. Ja. Jag, vill, jag vill göra en ja, statskupp mot Zigenien i, i, i ditt huvud. Länet Ja, Det låter skitbra. Ja. Skit, ja, jag har ju, var ju på väg in i löneslaveriet nu igen. Mm. Men fick fick en välsignelse. Det jag har oroat mig för, det vi har pratat om tidigare podden, att hur går det med mitt examensarbete när det fortfarande står aktivt, alltså att jag är inskriven på kursen, när jag då ska få a Det fick jag ju eh, besked om för en vecka sedan, en dryg vecka sedan, att eh, det går ju inte. Mm. Utan då kräver ju a-kassan att jag ska gå in och skriva av mig från kursen, mista min plats och få göra om hela mitt examensarbete om jag ska få a-kassa. Det är så stört. Ja, det kan man tycka. Jag får ju liksom ingen ekonomisk ersättning, jag tar inget CSN, det är inget sånt, utan det handlar om att jag ska få mitt jävla examensarbete rättat någon jävla gång. Mm. Den här examinatorn fick jag ju reda på nu, hon har ju aldrig examinerat eh, uppsatser på C-nivå innan, utan bara på D-nivå. Så hon har lite onödigt höga krav på oss, verkar det som. Så mm. nästa inlämning, nu när vi gör den här inlämningen, får vi inte godkänt då, och så kommer <coughs> vi att byta examinator. Det tyckte vår handledare också. Han, han sa att det här är inte liksom, det här, så här ska det inte gå till. Det är Nej. jättekonstigt. Ja, han har varit programansvarig för mitt program i 14 år, mm. eller 13 år, eller vad det är. Och så har de aldrig haft det. <coughs> så det blev väl eh, men det, då blev det ju så här att, okej, okay, ska jag bara stressa och fixa ett arbete nu så jag får inkomst eller som jag har gjort istället då, sökt in en massa nya kurser på universitet. Mm. Så får jag ta CSN ett halvår till, bli klar med min jävla examen och sen kanske man hittar under, under längs vägen kanske man hittar ett, en arbetsplats man kan trivas med. Men du på. sökte väl en ganska rolig kurs som jag tyckte var kul, Adult Video Director. Adult Video Director, ja precis. Det var inte det kursen hette utan en Nej hette men den går ju ut på det. Erotisk filmvetenskap, nej. <laughs> nej jag har, faktiskt, jag har faktiskt de kurserna jag har sökt här mm. framför mig. Men Det är lite kul. Animation i 2D, mm. och så tvådimensionell animation. Den är ball. Ja. Det är roliga, humor och litteratur. Litteraturvetenskap med humorinriktning. Mm -hmm. Eh, universell utformning, det är alltså en kurs i vad man kallar Universal Design. Universal Design är ett ganska intressant koncept. För då, då utgår dun, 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 dun. Nej, det är ju SF. Ja. Det rattet, rättet. rättet, drr, rättet. Ja, det är Fox. Det är Fox. Ja. Vil vilken jingle har uh, Universal. Universal? Inte en aning. Har de så mycket jingle? Mm. Ja, Hur som har. Hojtsan. Universal Design är... Uh, en designmetodik som utgår från att om du designar för eh, funktionsvariationer, helt enkelt, mm. handikapp, funktionsnedsättningar, riktiga riksmongon, mm. då, då har du också designat för alla andra. Mm. Om du börjar med att designa för att ja, men din användare av den här appen har bara en arm, eller din användare av appen har bara två fingrar. Eller en i nu talar du utav egna erfarenheter och jag vet ju att du har en idiotsäker telefon ja. och du vet ju målgruppen för idiotsäkra telefoner. Idioter. Mm. Men då utgår Universal Design från att om du lyckas med de, med de mest grava handikappen så kommer alla andra användare tycka att din applikation eller din design eller vad du håller på med också enkel. Det är enkel. en rätt mm. intressant tankegång tycker jag. Mm. Så har jag sökt reklamens bild och funktion. Det är väl analys av reklambudskap och bilder. Mm. Uh, Introduktion till informationsdesign, det angränsar till det jag håller på med. Färglära, mm. lära mig lite mer om färger. Virtual reality, miljö och interaktion. Mm. kan man Öppenhet på internet. Mm, det är vi då. <laughs> precis. <laughs> Introduktion till filmstudier. Ja, det är nice. Myter, riter och symboler inom religionsvetenskapen. Den kan jag säga, den låter kul. Ja. Eh, journalistik, video för sociala medier, visualisering med 3D-datorgrafik. Har du kommit in på allihopa? Nej, de håller på och, och med handläggningen fortfarande. För det är sådana som var öppna för sen anmälan. Vad gör du om du kommer in på varenda en? Det gör jag inte för jag kommer bara in på så att jag täcker upp 30 eller 45 poäng på en termin. Så jag, det är bara de fem, sex första. Kommer mm. jag in på de sex första då får jag välja bland dem. Då, okay. då skippar man de andra. Mm. Kul! Mm. Kul! Vi har ju haft två gäster här. Ja. Uh -huh. Thomas och Frank. Ja. Uh -huh. uh -huh. Hur... Uh, vad säger man? Ja, jag tyckte... Uh, tar man Thomas man avsnittet så tyckte jag det var... Det var en frisk fläkt. Det var uh -huh. jävligt kul att spela in det. Uh -huh. uh, det var också jävligt kul att... Uh -huh. Och spela in med någon som har en egen podcast. Som har eh, faktiskt erfarenhet mm. i att prata i mick och höra sig själv och mm. ha återhörning. Alltså allt det som vi faktiskt gör mm. som jag och du någonstans känner eh, oss bekväma i. Och, och, alltså, vi märker inte av det. Nej. Jag tror att en, en orutinerad person som hade satt sig här med en mick framför sig och hörlurar. De hade kanske börjat agera annorlunda mm. som vissa gör framför en kamera till exempel. Mm. Det var det jag tyckte var skönt med honom. Att han, liksom, han var den personen han var även när vi pratade med honom eh, efter podden. Ja, mm. oh, men det är ju Frank också. Det, Frank är likadan. <laughs> men det som var gött med Thomas var att han hade det här, eh, vad fan heter det? Okay. Mick-vanan, ja. liksom, han vet vart han ska vara i micken för att det ska mm. kunna låta bra och allt det här. Han har en väldigt baglig röst också. Jättebaglig mm. röst. Eh, och väldigt rolig som person. Uh -oh. Och väldigt kul att få komma in på skräckfilmstemat. Eh, ja. ja, det får vi göra om, ha. helt klart. Jag som är lite så här filmnörd av mig. Mm. Eh, tyckte det var faktiskt jävligt kul att få snacka lite film. Mm. Nu har jag ju ganska dåligt minne och för <fört> förtränger tydligen filmer också. Mm. Eh, men eh, jävligt skoj, jag ser fram emot att kunna ha de här igen. Ja, och Frank är ju som Frank brukar vara. Det mm. är, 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 är viktigt för honom med flyktingfrågan. Kom ja, man han, tillbaka han kommer tillbaka till, till den hela tiden och han är en man med många historier. Ja. Ehm, man säger ju att Finland är ju landet med de många sjöarna, eller var det var, tusen sjöar. Tusen sjöarnas land. Ja, Frank är de tusen historiernas man. Ja, verkligen. Ehm, han är en underbar liten man, ehm. Ja. Ehm, med många historier och ett glatt skratt. Han eh, har ju varit där nu tre gånger. Mm. Nu kommer det bli svårt att få honom. För att han eh, flyr ju till Spanien. Ja, just det. Flyktingfrågan var så viktig för honom att han själv drog. <laughs> ja, precis. Han ville visa hur jävligt det kan bli i Spanien om de tar emot ja. invandrare som honom. Precis. Nej men jag tror, som du sa, vi får försöka styra våra kos ner till Spanien och ta någon inspelning där helt enkelt. Mm, en När... solpodd. Ja. När... Eh... Franken inte kommer till berget får berget komma till Frank. Mm. Det är väl Zlatans uttryck va? Fast inte med berget då. Nej, Vad är det då? G gud vad var det han sa nu? Jag vet inte om det är han som, eller om han har tagit det från honom. Nu kommer jag inte ihåg exakt hur den gick men vad var det inte han sa, du kan ta ungen ur Rosengård men inte Rosengård ur ungen. Eller ish, något sånt där. Du kan ta killen från Rosengård men inte Rosengård från killen. Mm, Sen vet inte jag om det är ett känt uttryck som han har tagit från någon. Jag tänker att han har tagit det från äh, ölburken Småland. Alltså? Du kan ta smålänningen ur Småland men aldrig Småland ur smålänningen. Kan vara så. Nej. Det är ju något gammalt äh, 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 gammal, gammalt ordspråk från något helt annat. Sen men Mohammed och berget tänker jag, eller, för det är ju det. Om inte Mohammed kan komma till berget, så får berget komma till Mohammed. Du tänker inte Mohammed i biskopsgården utan du tänker Mohammed från den... Det från är tråden. så u, o, ordspråket är ju, så ursprungligen med Mohammed. Det är mm. så jag känner till det. Nu bytte jag ut Mohammed med Frank. Mm. Så. Mm. så det är så man kan göra, vet du. det var nog lite så slatt han gjorde kanske. Han är ju blatte, så att jag tror nog att han kommer inte på någonting själv. han okay. tar ju. Ja, ja ja Som alla andra blattar. Inklusive dig själv, är du blatte? Eh, när jag behöver vara. När du behöver vara så är du blatte. Ja, och när jag behöver vara så är jag svensk. Ja, mm. det så det beror på vem jag pratar med. Alltså mm. pratar jag med någon så jag känner att jag måste vara blatte nu så är jag blatte. Mm, just, det. just det. Annars är jag svensk. Ja, nej det är ju, det är ju enkelt Och mm. ha det så. Sen, alltså om man stannar om kvar lite på blattegrejen. Det, det har ju bytts ut nu. Alltså man säger ju inte blatte längre, det är någonting vi gamlingar tror jag gör. Nu säger man ju babbe. Jaha. Och vad det kommer ifrån fan. Det tror jag fanns när jag var yngre med. Alltså för det är ett uttryck jag har hört nu på senare år. Babbe. Mm. Din jävla babbe. Varför ska man alltid snacka stockholmska för? Din jävla babbe. Man, du gör det. Ja, dra hem till ditt jävla land din jävla. Mm. Jag blev alltid kallad för turk. Mm. Som alla andra svartskallar när jag var liten. Mm. Din jävla turk, dra hem till ditt land och käka pizza för fan. Ja. ja, det... Turk var ju väldigt vanligt som skällsord som eller så. Det mm. var ju turkbutik och det var... Turk... turk på burk. Ja, precis. Uh, ja, men jag har funderat på, det var länge sedan jag pratade om det i förra avsnittet att jag eventuellt då har... Um... Analblekt dig. Uh, nej, det var ju att jag ser till att alltid tvätta mitt anus med, i duschen. Ja. Efter att du ha varit på tvätten? Efter, ja, så då är det ju friskt där mm. nere. Men jag undrar lite, det här testet uh, kanske vi testar nu. Mm. Helt enkelt, vi testar testet. <laughs> Se om jag får någon mer uh, Cambridge Analytica. Då, jag tänker jag översätter det till svenska då. Uh, mitt uh, Favoritsex är, och det här är för dig då du ska svara, eh, typen som lämnar blåmärke, eh, fylld av dirty talk, mm -hmm. när jag får någon att komma om, om och om och om om igen, mm. eh, ja tack. Eh, att bli använd som den lilla sexleksak jag är, eh, söt och eh, fylld av eh, Uh, connection, alltså. Uh, uh, Sweet and connected. Ja, du fattar. Ja. Uh, och så den sista alternativet. Genitalier. Nej, det där är inte min grej. <här> Genitalier är inte min grej. <här> är, det, är det ditt svar? <här> Nej, jag får vara någon komma om, om igen. Den är din svar, okej. Okay. Mm -hmm. Att motta sexuell stimulering är det bästa. Eller är schysst, men jag föredrar att ge. Eller nej, det är inte riktigt min grej. Eller sexuell stimulering är super! Eh, låt mig visa hur, hur jag vill ha det. Eh, det är schysst men jag att ge. Ja. Min favoritposition är att knäböja vid min herres fötter. Alltså vad är det här? Det är Min favoritposition är upp, ihoprullad i någons knä när de klappar mig som ett husdjur. Min favoritposition är att bli bunden till ett kors. Mm -hmm. Min favoritposition är dagi, cowboy, missionären. Jag älskar dem alla. Eller när jag blir slängd över någons knä med mina byxor runt min anklar. Eller vad helst, äh, mistress. och din dominatrix säger dig, säg att du ska göra. Den där, jag älskar dem alla med doggy och cowgirl. Det är det du kör på, ja. okej. Okay. Vad har vi nu, fyra, fem frågor kvar här. <kör> kör <med> dem. <laughs> det bästa en dominant kan säga till mig är tack, du är användbar. Jag, jag har fått höra den faktiskt, fast på ett annat sätt. <laughs> så, ja. berätta. Ska jag göra det nu? Ja. Eh, det var när jag förlorade oskulden med eh, den tjejen jag var tillsammans med. Vad fan var jag? 15-16 år. Mm. Och så så eh, ligger jag med henne. Hon hade så extremt stora bröst så jag hade svårt att... Tänk att jag hade aldrig haft sex, jag hade bara kollat på porr. Mm. Så jag visste liksom visst typ ingenting. Det här tror jag är första eller andra gången vi har sex. Hon hade så extremt stora bröst, så jag hade svårt att hålla fokus. För de hoppade och skuttade överallt och liksom, det var det enda jag kollade på. Mm. Så de stal fokusen ganska mycket. Sen när vi var klara så säger hon så här bara, ja ah, du, du, du var typ min nummer 15. Mm. Och jag bara, eh, okej, okay. det var liksom inte riktigt det jag ville höra. Nej, jag alltså, tror fan du har nämnt det innan. Ja men det, var, det har jag nog aldrig gjort i podden tror jag. Ja det tror jag. Alltså, så att, ja så, att, ja, så att det är typ, same but different name. Mm. Tack. Du är så användbar, var egentligen en formulering. Eller, jag äger dig. Du är min helt och hållet. Eller, jag kommer knulla dig hela natten. Eller, du är en sån bra punkt, punkt, punkt. Alltså, horpojke eller vad, vad nu din dominatrix kallar dig. Eller, nu har du satt dig i skiten. Eller, <laughs> nu, nu har du stora, vad fan blir det, you're in big trouble. Nu du unge man, nu får du passa dig. Ja. Eller en sista eller om den dominante då säger Precis så, ta den! Nej, jag har nog tagit eh, Jag ska knulla dig hela natten. Spännande. Mm -hmm. mm -hmm. Min favoritfantasi av de här då är Att vara i mitten av ett Uh, gungande gangbang. <laughs> att uh, tillfredsställa min dominanta. Att känna mig helt ägd. Att bli fullständigt uppbunden och att smärtan känns skön. Att vara det perfekta husdjuret. Att ha a daddy or a mommy som tar hand om mig. Där har vi ju snackat om. <laughs> Eller att bli satt på plats. Jag har gjort något styggt. Gangbang grejen där är mm. intressant, men då, då vill ju jag vara själv kille. Ja, reverse gangbang. Ja. Mm. Så i så fall den då om jag får den ja, reversed. Okay. Yes. Ja, vi får se vad testet ger ja, för med. resultat. För den vet ju inte om att jag vill ha det reversed. Liksom. Kanske den känner av, det är ju Nej. alltid så här sofistikerade test vi gör i den här podden. <clears throat> om min dominanta eh, sa till mig att jag inte skulle få orgasm på en vecka så skulle jag dö henne. en hel vecka. Vad sa du? Jag hade dödat henne. Okej, okay. då står det dö en hel vecka? Frågetecken. Eller jag skulle försöka en dag eller två tills jag blev eh, trött på det och glömde det. Eller jag skulle göra mitt absolut bästa för att lyda. Självklart. Eh, eller jag skulle orkestrera att se till att bli eh, tagen på bargärning med mina byxor nere. Eh, det är en, en del av hela spelet. Mm, jättesvår. Alltså om någon har sagt till mig så jag bara, oh, du får inte komma. Jag bara, jag hade sagt så oh, okej, okay. så hade jag gått hem och runkat en liksom. <laughs> alltså jag hade inte brytt mig. Nej. men då är det ju try for a day or two and so get like ja. Board, typ. typ. Ja, kör vi på den. Sista frågan. Om jag hade varit tvungen att ge uh, upp en del av mitt sexliv så skulle det bli Kinky Play. Uh, för jag är inte så mycket av en masochist. Mm. Vaniljsex, det är ganska överskattat. Rollspel, jag var aldrig bra på teater. Att tjäna andra människor. Eller det sista alternativet. Nu kokar min hjärna. Jag tar mitt stoppord på den här frågan. Den näst sista. Om att tjäna andra i sängen. Ja, det hade jag kunnat skippa helt och hållet. Tjäna andra. Ja. Du känns som du är en sån väldigt... Ja, nej, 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 förlåt, förlåt. Jag tror det var såhär kärna, såhär BDSM-kärna. Ja, alltså, det kan du vara. 24-7 förhållanden trodde jag. Ja, det kan det ju vara. Det var så jag Ja, jag men så ska du nog tolka det. Ja. Då tar vi det. Serving other people. Okej. Okay. Ja. Nu ska vi ser då, Kent. Jag ska försöka direkt översätta vad du fick. Mm. Uh, slampa på dagen, slampa på natten. Ja, det stämmer. Det stämmer. <laughs> Du är en slampa. Ja. Du gillar sex och när jag säger att du gillar sex så menar jag att du verkligen gillar sex. Ja, det fast stämmer alltså. Att ge, ta emot, att vara topp, att vara bottom, att tjäna, vad som helst. Du är bara glad så länge du får komma eller få, få komma till. Mm. Uh, service, uh, förnedring, smärta. Du kanske är lite inne på de sakerna, men det är inte den största grejen för dig. Uh, Sexuell lek, uppmärksamhet, fokus och eh, njutning är vad som spelar mest roll för dig. Det stämmer. Fan, de här är bra de här Cambridge. Eh. <laughs> det här var ingen Cambridge, det här var submissiveplayground.com. <laughs> Jag hade hoppats på att du fick ett värre, men en, en genomskådare. Ja. Eh, men så står det här då, du fick högst poäng i eh, underkastelsetypen. Mm -hmm. Men du är mer komplicerad än att bara få en etikett. Eh, eller bara vad en etikett kan beskriva. Du kanske är en, en av de här andra arketyperna som de eh, skickar oss till. då, Men det är väl en jävla massa olika. Ja men vad kul, ännu ett test som då stämde. Mm. Vad fick du, har du gjort det Nej det är klart jag inte gjort det. Nej, det, är jag fick det, med huvudet. det här är ju what kind of submissive are you. Alltså vilken typ av underkastare är du i sängen? Du är sån lurare vet du. Ja, ja, ja. Ja. Men det var ju häftigt att den faktiskt avslöjade att dina svar gav ju att du inte var så intresserad av BDSM och sånt. Det Nej. kanske kan vara kul att testa men ingenting som är din grej. Nej precis. Det stämmer väl? Ja det var faktiskt intressant. Ja. Men det, det sjuka är som det här testet inte, inte kunde svara på. Det är att den senaste tiden har jag faktiskt inte varit 20 på sex överhuvudtaget. Nej. Jag tror den senaste två månader kanske, tre månader. Och jag tror det bygger väldigt mycket på stress. Alltså väldigt, väldigt mycket på att man har ganska mycket för sig, mycket att göra. Alltså man tänker på mycket, det är mycket som händer i ens liv liksom. Och jag tror att det blir ganska svårt för jag tror att Eldiko, eller kuken och hjärnan. Eldiko. <laughs> Kuken och hjärnan alltså har väl någonstans en connection mellan varandra. Jag tror hjärnan spelar väldigt mycket stor roll. Oh ja. Oh ja, det är klart. Men jag hoppas det vänder. Ja, det får man väl hoppas. Men det är klart att stress påverkar sånt, det känner jag med. Mm. Om jag är väldigt stressad så är jag inte jättegosig och sugen på sex. Nej. Men sen blir jag ju inte så stressad uh, heller, för mig. jag överöser ju med mig skit hela tiden och tar på mig för mycket. Så jag är ju rätt van vid att vara stressad. Mm. Det är ju nu när det krisar sådär. <laughs> Erik när han blir stressad, han har tagit på sig så mycket att han bara stirrar rakt in i väggen i tolv timmar. Ungefär så, jag ja. blir helt handlingsförlamad. Ja, apatisk ja. bara. Helt ja, är som händer. ja, precis. Nej det, det ska man försöka undvika i framtiden. Mm. Men det vet jag inte för det är möjligt att jag hoppar på med mina kurser nu. Sen får jag ett jobb som jag verkligen vill ha. Och mm. Då ska jag försöka kombinera det med heltidsstudier samtidigt då. Mm. Same shit igen. Different name. Oh. Ja, vi får se. Alltså... Sex, <här> det är ju någonting man aldrig kan få för mycket av. Alltså just de här frågorna. För det, det som är så kul med själva den biten tycker jag. Är att både jag och du är så öppna om nu. Mm. Men det är så mycket hysch, hysch om sex. Mm. Och jag vet att när man har jobbat så här i industrivärlden eller i lagerjobb framförallt. Så är det, det här är så kul för alla pratar om hur de knullar och hur de har sex med sin fru. Och att de har knullat sin fru i röven och sådär. Mm. Men pratar du om lön eller mm. politik? Mm då skapar du fiender. Mm. Men du kan prata om, hårt, om hur hårt du knullar din fru i röven på en fredagkväll på mm. fyllan. Det är väl så klassiskt, du ska aldrig prata om eh, pengar, politik eller religion. Mm. Tror jag är en sån För det, det kan skapa så mycket antagonism i, i relationen till, till de du pratar med. Då. Mm. Eh, Nej, jag tror ju det är helt fel. Det är där tycker jag ju facket hade när det var så, när folk var kollektivanställda på riktigt. Att de bara drar ut alla. Nu är det vissa, vissa fackföreningar, vissa ombudsmän framförallt, gör väl det fortfarande. De har ju rätt att plocka ut listorna för vad alla tjänar. För att de mm. ska alltså korrigera att ingen tjänar mindre då, så alltså att de inte tjänar för lite. Mm. Men förr var det ju så att de bara slängde upp hela lönelistan på anslagstavlan så fick alla veta vad de andra tjänade. Mm. Och då blir det ju en, en viss eh, kollision bland de av Lite avundsjuka också kan jag tänka mig. Men eh, det viktiga är då att alla får upp sin lön när de gör ett sånt stunt. För också att många tänker så att ja ah, men jag jobbar ju på bättre än vad hon eller han gör, mm. varför får de så mycket pengar för? Mm. Men det jag tycker är kul med sex är också att folk pratar inte så mycket kring det, folk pratar bara det här vanliga sexet. Mm. Eh, men alla har ju så här en, en liten mörk, säga, mörk hemlighet och liksom så här, alla är ju inne på någon typ av porrsida och... och, och Utom Frank då jag att han är... Till. Han ju drar ju sin lilla gubbkuk <laughs> Klart han gör det för fan. Och så lyfter han på glasögonen och garvar samtidigt. <laughs> ja, det blir lite imma på dem. Ja, han är säkert inne på sådana sadistsidor vet du. Du tror det? Ja, men det tror jag. Ja. Snuffporn. Ja. Men folk, folk pratar inte så mycket sex. Nej. Nej, så Men ändå tycker de det är intressant att lyssna på. Ja, absolut, absolut. Men det är klart, får man höra om någon som går ner i spagat i en, en fontänorgasm så är det ju ganska intressant att höra på, helt ja. klart. Ja. Sådana fantastiska historier har ju inte jag. Sen är det väl kanske att jag har druckit 20 år så jag kommer inte ihåg allting heller. Ja, ah, nej, det kan ju vara det. Du har ju lärt dig att förtränga det då med alkohol. Ja, jag förtränger det inte. Jag har ju ändå, jämfört med dig så har jag ju fantastiskt minne. Då kan man ju inte tro att jag har dratt i mig så mycket cannabis och alkohol som jag har gjort. Nej, man kan ju tro att jag är stor ja. narkoman. Verkligen. Eh, så, att jag har liksom i alkoholism. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Nej, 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 Det var nej, på nej, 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 som... Det är måndag eftermiddag, då måste man få ta ja. sig sin poddöl. Ja, det är ju en arbetsvecka kvar tills eh, helgen. Liksom. Ja, eller hur? Ja. Fast man står ut hela vägen dit. Jag har inte druckit sen i fredags. Ja. Eh, nej, men vi har, vi, har, alltså, vi har snackat lite det här om... om eh, ja, Dels är ju jag och du mycket äldre nu än vad vi var för... Ett år nej, sedan. En, än vad vi var när vi var yngre. Jaha, jo. Eh, och det, vi, vi hänger ju liksom inte med längre. Nej. Allt det här som händer. Och jag vet att du snackade om det idag och jag har varit inne och tittat på det tidigare det här med TikTok. Mm. Tydligen någonting nytt som alla ungdomar hänger på. Facebook är ju lite utåt. När Facebook kom så hängde ju alla ungdomar där. Nu, mm. nu är det ju bara äldre som hänger där. Mm. Instagram är väl, är väl medelålders människor som hänger där. Ja det har det blivit det nu. Ja, Och Snapchat lite yngre. Men TikTok där hänger ju alla de här ungdomarna. Mm. Och det är ganska intressant alltså, hur även också program kan ha ett bäst före datum. Ja just det. Att, alltså, generationsmässigt så väljer man att byta ut saker. Mm. Uh, så nu, nu är TikTok så här det main shit. Och jag, jag satt med det idag för första mm. gången. Mm. Och jag fattar väl som att det är en blandning mellan Snapchat, för videorna får inte vara fem, mer än 15 sekunder långa. Mm. Så det är en blandning mellan Snapchat, snap, Snapchat, Snapchat och Instagram. Mm. Man lägger upp så här, videos med musik, ska tydligen vara, det är typ det som är. Mm. Där man dansar eller gör roliga grejer. Mm. Och så, jag fattar ju inte riktigt meningen med det. Nej, jag har ju också försökt kika in, jag har haft det installerat det rätt länge, för jag tycker om att ha appar som man anklagar för att var kinesisk spyware på min mm. telefon så de vet allt. Jag tänker mm. om Kina blir den nya supermakten så är det bra om de vet allting om mig redan. Mm. Eh, men eh, jag har inte heller fått grepp på det. Men jag tänkte Jag tänkte vi kan titta på några best of kanske eller något sånt. Best of. Best of, best of på TikTok. <laughs> ja, så mm. vi gör det. Där. Så vi pausar lite och så lägger vi upp det mm. på den. Och så ser vi lite på det. Mm, det jag. Så Ser vi om vi fattar vad... What it's all about? Yes. Little australian dialect. I wasn't speaking australian might. Nu kör vi! Ja. Erik. Och... Så alltså gud. TikTok. Oh, eh, nej. Framtiden. Nej. Jo, alltså... det är framtiden för dig nu. Vi såg någon sån här compilation eh, video ja. precis. Och den var fyra minuter lång, den hade 290 2 views på Youtube. Mm. Och det var en challenge. Eh, där det var en ganska känd ikon som, som jag vet sedan tidigare, Ashley någonting från New York. Hon är för detta fotomodell och en eh, gymikon. Hon gymmar väldigt mycket. Jaha, var det hon som var det, det var hon var som var i början, i början där. Så hon har satt igång någon challenge där man ska dra ett streck med läppstift från övre delen av läppen till nedre underläppen. Sen kommer en låt igång. Och då ska man klena ut läppstiftet om jag förstår det rätt. Med bara läpparna? I takt med musiken. Och det här pågick i fyra minuter med massa människor och den hade 296 miljoner views och jag fattar ingenting alltså. Nej. Sen den vi såg innan det så såg vi någon annan compilation. Mm. Och då var det ju, men du skrattade en del gjorde du. Ja, alltså jag gillar ju grejer som kommer helt oförberett. Ja. Som den här fiskmåsen här han sjunger Find my way downtown, I'm a seagull, fuck ja. you, du vet. Alltså, ja. Eller något sånt där. Alltså den kommer ju helt oförberett och det var liksom inte, nej. Ja, nej, man har inte tänkt på det så att, då, då får jag med en garvis. Ja, precis. Och, det är lite min humor. Och sen var det, det, det verkar ju också bygga lite på att man bygger vidare på andras videos. Ja, lite challenge som man tar upp och kör typ, Vad ska man kalla det? Duett? Nej, inte duetter, men... Eh... Ja, men de, det jag tror Tiktok själva kallar det duett, och det är ju duett fast inte med musik då. Att ja, liksom, då tittar vi på en som åt någon tar gammal bergis eh, eh, bröd mm. och började klökas utav det då. Och samtidigt så har någon annan då gjort sin videokommentar så bägge videorna dyker upp i samma video. Och de är synkade. -screen, och jag synkar det. Och så är det en annan som tar sitt gymkort eller kreditkort och kör in i en fläkt. Så mm. när fläktljudet kommer här, drrr, då är det ju när han börjar Pulka. hulka sig. Ja. Mm, precis. Så det verkar bygga rätt mycket på det. Uh, jag tycker det var lite intressant och det är alltid intressant med, med sånt man inte förstår. Mm. Men det här är ju jättestort, över 500 miljoner nedladdningar har appen på Play Store åtminstone. Ja och de, de eh, har ju mest ungdomar på sin sida, vad är det, åldersgränsen 13 år tror jag, men folk är yngre. Och man känner sig bara vart i världen på väg när de börjar kolla på sånt här. Alltså, ett, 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 timmar långa, samma, likadana videos med no content at all, de lär sig ingenting. Det är meningslöst och en grej jag sa till dig här nu under pausen som jag stör mig så brutalt mycket på mm. är när de i alla de här, det finns även i Snapchat och Instagram och tydligen i TikTok, när de eh, distar ljudet i, eller musiken i de här videorna. Mm. Alltså de har typ någon fet house eller någonting. Och så går de över noll decibel strecket att ljudet blir distat, lite krossat blir det. Man hör att det är typ krossat. Mm. Och det är tydligen as inne nu att man ska ha krossat musikljud i. Mm. Eh, så, och det är alltså, klart av det. Det kan inte vara några upphovsrättsliga förklaringar. Att om du distar sönder en låt så kan inte sociala medier så kan inte de sociala medierna känna igen låten och då blir det inget upphovsrättsligt problem? Jag vet inte, kanske. Alltså metadata finns ju fortfarande där och det finns ju, alltså melodin är ju fortfarande... Men du menar att melodin kommer från apparna så det är ingenting som folk spelar in själva? Så den det, är... Alltså det vet jag inte, jag har ingen Nej. aning. Nej. Jag, jag har inte satt mig in i det faktiskt. Jag vet inte om det är så här post production att de lägger in det efteråt. Men jag tycker ju det är väldigt intressant vart det på väg och är det här ungdomarna tittar på. Det, du låter ju väldigt gammal när du säger så. Tyvärr, faktiskt. Jag Men tänker att du... Jag kommer ju från en tid där man faktiskt kollade på Discovery Channel och lärde sig grejer så här, How it's made och man kollade på eh, Natural Geographic. och det, man, fick alltså man, man fick någonting i utbyte av att man faktiskt gav sin tid att kolla på programmet. Så fick man mm. någonting i utbyte av det, lite lärdom. Mm. Idag spenderar de, ungdomarna timmars långa timmar, tänkte jag säga. Men alltså ofantligt mycket timmar framför mm. sin skärm mm. och de får inget utbyte av det. Fast vi får de ju för de är ju delaktiga själva många gånger. Ja, men vad lär de sig? Ja, de okay. lär väl så. Han, de, de hanterar ju en, eh, dagens ungdom hanterar ju en eh, kamera och en filmkamera bra mycket bättre än vad du gjorde när du var i deras ålder. Ja, absolut. Men de, de vet också hur många barn och hur många otrohetsaffärer Chloé Kardashian har. Okej. Okay. Ja, jo, absolut. Sådana sån grejer som är helt irrelevant. Men, irrelevant, men eh, jag tror väl att eh, jag tror väl att det alltid är så, att man inte förstår. Du kunde ju ha förstått Facebook mycket tidigare och den storheten som Facebook innebar. Du kunde ju suttit som multimiljardär idag om du hade fattat det tillräckligt tidigt. Mm. Så jag tror inte bara man ska slå ifrån sig, utan nu startar vi ecg på TikTok och så ska du dansa och göra sådana här grejer varje vecka, dag ut och dag in. Mm. Mm. Okej, okay, om vi skapar ett TikTok-konto där jag ska dansa och ha en challenge en, dag, en, en gång om dagen, då startar vi också ett, eh, en sida på Pornhub där du ska onanera en gång om dagen och lägga ah, upp. Du tänker så. Ja, en challenge mot en challenge. Ja, ah, just det. Vad är min challenge? Bara att jag runkar, det, ja. må ja. jag måste komma. Ja, Och i slutet av veckan ska vi ha en compilation på... Eh... Ja, jag tänker att jag kanske bara lägger upp Uh, att jag tar och skriver ut uh, färgbilder på dig. Mm. Så lägger jag dem på skrivbordet. Det kallas för någonting va? Ja, jag tror jag har hört uh, talas om att det har något namn ja. Ah. Så kommer man på den bilden. Ja, ah, precis. Det är lite creepy. Ja, men uh, det kanske är det som behövs för att få lite fart på podden här. För, på för, gång ja, det är med. Men för att få igång med Ja, det med. Attrahera den publiken vi vill ha. Mm. Vilken publik vill vi ha då? Vi vill ha dem som tittar på när jag skriver ut bilder och lägger min sats på. Dem. Det är den, där känner jag att vi har en stark målgrupp. Väldigt ja. köpstark målgrupp. Jag tänker framtiden här nu. T-shirts med säd på. Autentiskt liksom. Ja, just det. Otvättade t shirts Ja, jag tänker istället för sådana här tråkiga färdiga muggar bara. Visst, vi kan ha en ec mugg men sen kommer vi på sidan av muggen, mm. låter det torka och så klarlackar vi det över. Mm. Vi säljer nygräddade bullar som är runkbullade. Ja just det, vi samlar flera veckor säd och mm. häller över bullarna. Lite mm. ja, glasur och så. Precis. Det låter inte omöjligt att komma ur löneslaveriet nu när vi, vi tänker så här. Jag Tänker lite utanför lådan. Så. Det hade varit kul om vi hade vunnit, nu vet jag inte vad det priset heter men Pornhub delar ut ett pris. Ja. Eh, som YouTube gör om du uppnår eh, hur många subscribers och, och allt sånt där. Ja. Eh, det hade varit kul om vi hade fått det priset för våra videos, eller för dina ja, videos. Ja, just det. Deras Pornhub-pris då. Ja, precis. 2019 Pornhub Awards. Det heter bara det va? Ja, ah, okej. Okay. Uh, och då har vi 11 oktober. Mm. Ska vi åka starta en Patreon. Mm. Ja, men då har du såhär top low job, performer, top channel, top milf, performer, lifetime achievement award. Mm. Men det, det är väl mer en gala va? Ja. Ah. Jag vet att, eh, att många kan ju få sån här typ Youtube delar ju ut eh, guldtuben, eller så här, den kallas mm. för guldtuben. Ja. Det är väl en sån inramad tubliknande grej med en mm. Youtube-blogga. Mm. Du kan få en sån fast i Pornhub. Ja, okej. Okay. För du att du har fått tillräckligt mycket med... Subscribers. Ja, ja. Eller följare. Just det. Sådär. Okej. Okay. Så ja, TikTok, det är säkert framtiden för våra ungdomar eh, och så. Men det är någonting jag faktiskt inte förstår mig på. Jag, alltså, jag tror man blir för gammal. Mm. Jag, jag, jag tror att man kommer in i det här stadiet där man... Där, jag minns att när jag var yngre och mina föräldrar liksom inte förstod sig på det vi gjorde. Mm. Vi, jag är ju där nu. Mm. Där jag ja, mycket, är inte, mycket så är det ju. Jag har inte förstått mig på vad, vad ungdomarna gör och tekniken går för fort fram. Så att jag har ju alltid gillat teknik och jag har alltid liksom försökt att hänga med. Jag har alltid hängt med när det kommer till nya appar och ny teknologi. Men nu går det så fort fram och livet har för stor mening. Om man säger så, än vad, man hade, än vad det betydde när man var yngre. Ja, så nu hänger man faktiskt inte med i tekniken. Alltså när man var yngre så hade man bara tekniken och inte livet. Ja. Nu har man ju jobb, man har liksom ett liv. Mm. Eller många har ett liv, jag har mm. inget liv. Och du vet, Tekniken kommer så här, men det blir, blir så här prioritet 10. liksom. Mm, mm. Så man hänger liksom inte med. Nej, så är det ju. Men eh, du har ju en iPhone, mm. idiotsäker telefon. Mm. Kan du gå in och kolla vad du har för skärmtid på din telefon, genomsnittligt? Jo, det kan jag <laughs> Det kan jag göra. Eh, ska vi se bara hur man gör det. Mm. When on your today view screen scroll to the very bottom then tap edit. On the next screen tap the green plus sign next to screen. Uh, ska vi se. Socialt nätverk en timme och elva minuter. Per dag. Ja uh, jag tror det. Ja det måste det vara. Vad har du totalt i skärmtid? Två timmar och 48 minuter. Två timmar och 48 minuter per dag sitter du framför Min telefonen. Telefon. Ja. Ja. Så du sitter ju ändå där. Det är, ju, ah. det, är ju, det är ju bara att du inte kan ta, ta in TikTok då. Nej, precis. Du kan inte ta till det. Där. Precis. Och vad, vad, ser du några mer intressanta statistik att dela med mig och lyssnarna här? Uh, ska vi se. Men är det genomsnittligt över senaste månaden? Eller senaste? Instagram 38 minuter. Mm. Uh, Facebook 25. TikTok kommer upp här nu 10 minuter. Ja, då är det bara idag. Ta en genomsnittlig istället. Det måste finnas någon inställning för. Det här är bra content. De sitter och väntar. Ja, det tycker jag de senaste bra. sju dagarna. Ja. Fem timmar och 38 minuter. Är din genomsnittliga skärmtid ja, det, det, på din telefon? Det står här. Det är det jag har suttit med under de sju dagarna. Ja, de senaste sju dagarna har du suttit fem, drygt fem och en halv timme. Jag har haft semester också. Ja, men då tittar vi när du har börjat jobba nu. Hur mycket skärmtid du och har då? Och så Instagram 7 timmar och 53 minuter. I snitt? <laughs> per dag? Men det är ju mer än din användning. Nej, men alltså det är min användning på de sju dagarna. Ah, okay. Ja, okej. Ja, just det. Timmar om dagen då. Ja, Safari 6 right. timmar och 49 minuter. Ja. Ah. Det är en jädra massa porr alltså. Det är mycket på. där. Ja. Facebook 6 timmar och 2 minuter. Messenger 3 mm. timmar och 6 minuter. Mm. Alltså det är sjukt alltså. Scandinavian photos. Jag ja, hänger rätt mycket det, nu för att jag har börjat fota 27 minuter. Mm. Ja det är stört alltså. Ja men det, det kan jag tänka mig ett lite uppvaknande. Hur mycket tid man faktiskt spenderar. Jag har inte hittat den funktionen på min. Finns väl säkert någon app man kan använda. Finns säkert. Ha. Men eh, jag har nog börjat fundera på att lägga ner. Testa att lägga ner sociala medier ett år kanske. Förutom mm. erikos och Sigena, då. Mm. Jag, vet alltså, jag känner ju att det tar alldeles för mycket tid. Visst gör du det Ja, Det tar jättemycket tid. Jag vet ju typ som igår när jag hade en halvperfekt dag bara tvätta. Mm. Så satt jag ju, alltså jag gick ju ner och slängde ner tvätten och sen satt jag i på soffan och bara strök hållade på sociala medier. Mm. Alltså bara du vet så här helt mm. Mm. bara. Jag kunde gjort något annat produktivt. Ja, så är det. det Det är det jag tror man måste vänja sig av vid. Ja. Och inte bli slav under. Man fastnar ju, man bara så går, går vidare till nästa klipp, till nästa klipp och så, mm. så. Jag hade ju, när jag hade under, i början på podden där så hade jag ju åtta veckor va? Ja just det. Eller om det var tio, jag kommer inte ihåg. Som jag var ifrån sociala medier. Problemet var ju att då hade vi startat podden. Så då var jag inne ganska mycket på vår Instagram. Fast jag var ändå väldigt sparsam. <tryck> <tryck> uh, men jag var också inne och tittade mycket på statistiken på hur många lyssningar och sånt, så jag satt mycket med telefonen då. Mm. Men jag tror det kan vara alltså just att få in rutinen att ta med sig en bok istället för att sitta med sociala medier. Mm. Jag, tror fan det är... och jag tror också att det, det är nog jävligt bra för det mentala. Mm. För du får ju de här, vad kallar de det? Mikroendorfinutsöndringarna varje gång du hittar någonting som är lite småkul. Mm. Så det gör att på den lågan med små, små endorfinpåslag så håller du liksom lite glad då med sociala medier mm. eh, under en längre period. Sen tror jag också en grej jag har tänkt på ganska mycket är att vi har så mycket, vi har ju autocorrect idag mm. och vi har ju ett helt annat skrivspråk mm. idag än vi det förr. Och alla skriver bara digitalt, ingen skriver för hand längre. Nej. Så jag tror att den nya generationen som kommer här nu kommer inte kunna skriva för hand. Nej, Nej de, det kan De kommer ha problem med det. Ja, tror jag man missar någonting. Och, och, och att stavningen kommer vara helt åt helvete för dem. Mm. För de har ju autocorrect. Ja, precis. Jag kan ju känna det själv. Alltså, Eller det, så kanske det hjälper. Jag kan ju känna det själv och jag har några kompisar som, du har snackat om nu. Med hjälp av autokorrekt så har vi svårt till och med att stava till simpla ord. För att man, man låter ju en dator sköta stavningen. Så när man skriver på papper nu, så här grattisgrejer, kort eller du till bröllop och man vill man skriva fint för hand. Mm. Då bara, hur fan stavades det här? Mm. För att man har liksom så här bara lämnat över allting till, en, till ja. att en dator ska göra det. Liksom. Ja, absolut. Så jag tror det, det är ett stort problem. Sen tror jag ett annat problem med med den taktila som beröringen med att du faktiskt håller din penna mot ett mm. papper och får ut det på det sättet tror jag hjälper med andra kognitiva funktioner också och jag tror att det hjälper med eh, din kapacitet för inlärning och minne mm. att du antecknar på det sättet. Jag sa väl där någon gång att jag har ju börjat anteckna liksom på seminarier och sånt och det ger ju en jävla skillnad för det jag skriver ner det kommer jag också ihåg. Så är det, det är en teknik jag faktiskt Uh, inte lärde mig men jag, jag tog till mig den när jag började plugga. För jag är alltid så här, jag har aldrig kommit ihåg mina seminarier eller, eller sådana saker. Men om man skriver ner stödord bara så minns man ju. Mm. Men om man skriver ner det på telefonen så minns jag inte. Nej. Men det hade du också liknande. Du hade ju problem med det när du började förbereda dig för inspelningarna. Mm. Då kunde du inte ha stödord du var tvungen att skriva ner. Det var ju därför det blev så här lite konstigt ibland att du lät lite inläst. Mm. Men du menar att om du hör någonting och bara skriver stödord så räcker det. Ah. Men när du ska ta fram det så är det, men det kan vara också att det var i början när Precis. vi spelade in så man var inte så mikrofonvan och Nej och sen är det vet, alltså som med allting så, så måste du lära dig hur du ska behärska det och handskas med det. Mm. Eh, liksom som jag aldrig har arbetat på det sättet eller liksom varit en, en pluggis och, och gjort så, så har det liksom aldrig fallit naturligt för mig. Det är någonting jag fick långsamt bygga upp mm. och liksom hitta min teknik med. Okej, okay, hur kommer jag ihåg det här mm. när jag skriver sådär? Typ. Ja, precis. Nej, men det är, ju, det är ju någonting man läser hela tiden. Men jag är helt enig med dig att det digitala är inte bara av positivt. Mm. Och då har jag väl. Har ju varit digital väldigt många, många år. Sen tror jag också att vi konsumerar eh, mer än nu än vad vi gjorde förut. Förut hade vi bara TV där vi kunde konsumera. Vi hade ju tidningar också, tidskrifter och så. Mm. Men nu blir vi ju så extremt påverkade av alltihopa. Alltså på de här TikTok-videosarna. Folk har ju på sig märkeskläder och de visar, de visar ju grejer. Vi, mm. Alltså vi blir påverkade av kon att konsumera hela tiden. Ja, fast vi blev väl påverkade när vi bara hade ettan, tvåan också va? Jo, det är klart, men jag tror att vi konsumerar mer idag än Jaha, vad vi Ja, då hade du lite mer naturligt begränsad skärmtid, för det var ju inget vettigt att titta på, på andra tider än på kvällen. Nej, precis ja det, det är ju tillgängligheten där. Och sen kan du ju då, alltså det som har blivit så stort idag är att konsumera via nätet. Så att idag så finns det ju, förut var du tvungen att ta dig till ett köpcentrum eller till en gågata och så faktiskt fysiskt gå och köpa den där saken. Mm. Nu kan du bara, ja vi snackar någonting och du kanske ger mig tips om nya kablar. Jag går in på nätet, gör en snabb Google-sökning, hittar kablar billigast någonstans, klickar och mm. köper den. Ja, det är ju konsumerismen, absolut. Ja, det är så lätt att bara köpa här, då. Ja. Det är det ju helt klart. Men ECG-namn eh, e på Twitter, Erikosgennamn på Instagram och ezgennanagemail.com. Och snart även på TikTok. Ja, skulle vi upprätta det kontot och se vad vi får för användarnamn så lägger vi in det här. Det kan vi nog göra i texten tror jag. Det kan vi göra i texten. Ja. Läs texten så har vi användarnamnet där. Ja. Då återstår bara att säga lugnt.